Hallå allesammans och välkomna till en helt ny video. Som ni märker nu så kanske jag är lite trött. Det är för att klockan är nu 08:50. Jag ska till skolan. Jag tänkte vlogga så här i skolan. Eller jag tänkte inte vlogga i skolan, men jag tänkte vlogga direkt efter skolan och sådär. Så jag tänkte ta med kameran och allting. Så därför blir det en liten vlogg idag. Det blir min första vlogg idag, tror jag. Med andra kameran alltså. Ja, det blir det. Men det jag tänkte göra är... Nu tänkte jag göra en god jävla frukost. För att jag har tid på mig. Det brukar jag inte ha annars. Sen så tänkte jag... Ja, packa och dra. Så vi... Ja, vad ska jag säga? Vi kör. Jag tänkte faktiskt visa er det. Då har man två såna här rostbröd, men jag har inte rostat dem. Jag har bara värmt upp dem. Så tar man 2 skivor på varje bröd. För att det annars blir för lite ost. Och det blir perfekt med ost, jag lovar. Jag lovar. Och så bara smackar man ihop dem här. Ja, fan. Smack. Sen blir det så här. Så gör man så här. Här ser ni att den börjar få lite färg nu. Nu, för att liksom få igång så att osten smälter, då har jag ett litet husmorstips här. Eftersom nu åker ju all värme iväg. Och om man tar den här och gör så, då kommer värmen i den. Och då blir det varmare för osten och då smälter den. Jag börjar bli lite nervös nu, för jag är inte så jävla bra på det här att vlogga. Det är lite pinsamt att liksom hålla upp en jävla kamera när man ska vlogga. Men hittills känns det bra i alla fall. Och så är det så att jag har inte jättemycket utrymme på mitt SD-kort. Så jag får se hur det blir. Jag måste fan få med hela dagen, så jag kanske inte filmar jättemycket liksom under själva skoldagen, om man säger så, för det är inte så jävla roligt att se det. Men annars tänkte jag i alla fall att vi syns sen. Sedan tänkte jag på det här pranket. Vad tyckte ni om det egentligen? Jag vet inte hur bra det blev egentligen. Alltså, fan, jag ville få lite mer uttryck och känsla i det, men ja. Sen första prank och första person så gick det väl ganska bra ändå, tyckte jag. Men nästa gång kanske det blir på någon annan person. Då kanske det blir ett annat prank. Och såklart, jag kanske kommer göra på det här igen, Linus. Vem vet. Men jag måste liksom testa på olika personer för att få ut den maximala effekten liksom. Sen så är det ju liksom svårare om man inte håller på så här och fejkar då är det ju mycket svårare att göra pranken. Fan, för det kräver mycket mer planering och det kräver timing liksom. Men man ska försöka, men jag kommer som sagt inte lägga ut för mycket pranks. Kanske en gång per månad. Ja, ungefär det någonstans. För jag vill inte för mycket riktigt. Men vi syns sen på solariumet. When I was in the 3rd grade, I thought that I was gay, cause I could draw. My uncle was, and jag I kept my vaknade room straight. I morse så kände jag mig på jävligt bra humör alltså. Jag kände verkligen att den här dagen kommer bli bra, och jag hoppas det också. Så ingen förstör dagen liksom. Det vore för jävligt. Men jag blev liksom sugen på att vlogga, jag blev sugen på allting. Som ni märker nu också så vågar jag liksom vlogga lite mer också. Bland folk så här. Helvete, det är ju inte så jävla pinsamt egentligen. Det är bara att göra. Men som sagt, nu måste jag lägga av mig kameran här, för att det är massa utrymme som går helt enkelt. För att jag måste ha koll på resten. Så vi syns senare. I told my mom, tears rushing down my face. She's like, Ben, you've loved girls since before pre-K. Tripping.
Yeah, I guess she had a point, didn't she? Bunch of stereotypes all in my head. I remember doing the math, like, yeah, I'm good at Little League. A preconceived idea of what it all meant. But those that like the same sex have the characteristics. The right-wing conservatives think it's a decision, and you can be cured with some treatment and religion. Man-made rewiring of a predisposition, playing God. Oh nah, here we go. America the brave still fears what we don't know. And God loves all his children. It's somehow forgotten, but we paraphrase a book written 3,500 years ago. I don't know. And I can't change. Even Då är if vi klar för dagen. Jag tänkte det blev inte solarium idag eftersom helvete, jag fick handla det här istället. Jag hade bara 100 kronor på kortet, så då fick detta bli istället lite godis och sånt där. Men det är ju gött det också. Sen kände jag, solarium det behövs inte just nu. Fan, en behöver inte göra det, sola liksom för mycket. Hellre för lite än för mycket med sol alltså. Så är det inte med andra grejer, men det är det i alla fall. Men nu tänkte jag bara chilla när jag kommer här, för det är ju helg. Det är gött det. Jag märker idag att vädergudarna är på vår sida idag. Kolla på det här vädret, det är helt fantastiskt. Det är hur nice som helst, för fan. Det är ju nu man ska liksom njuta. Förlåt om det blir dåligt ljud nu. Det blåser som fan. Men fatta vad nice. Fatta vad nice med gött väder. Det börjar bli lite varmt nu också. Vår feeling in the air. Ska bara få upp nyckeln efter. Hoppas ni har haft en riktigt bra dag idag. För det har jag haft. Eller jag blev lite trött nu på slutet, fast så blir jag igen. Hallå? FF. Föräldrafritt. Det är ju asnice. Så där, jag ska visa er världens gåse milkshake. Eller smoothie är det faktiskt. Jag visade förr också, fast det var med en gamla kamera, så jag tror inte alla liksom orkar lyssna. Men här är huvudingrediensen. Blåbär, och det var det jag handlade nu på Netto. Så jävla typiskt när man ska visa upp någonting som man har typ skröt över. Och så blir det så här. Av det här avlånga smoothie-grejen såklart så åker skalen ner. Jag orkar inte. Så jag måste jag ser om jag hittar någon typ av sån här kanske. Se om jag kan fiska upp denna. Fett. Jajamän. Oh my god. Fan. Ett tips till er där ute. Tappa aldrig ägg i en sån här. Inte någonstans, för det är jobbigt att fiska upp liksom. Så nu är det liksom bara att hälla över den här. Det blir ganska mycket, men nu är det liksom bara att hälla över den till en vanlig kopp om man vill ha det, för att man ska få lite mer njutning i det hela. Kolla vad vackert. Det här är bästa smoothien. Det som är bra med den också, det är att den är nyttig. Det är liksom, det är ingen sån här milkshake liksom. Det är en riktig smoothie som är dretnyttig. Det är ju 2 ägg i, det är blåbär, det är mjölk och det är banan liksom. Vad är det som är onyttigt i det? Så det är så sjukt gott, och att det är nyttigt. Bästa som finns. Testa det. Jag kan skriva ingredienserna och hur man gör det liksom i länken här nere. Så jag tycker ni verkligen ska prova på detta, för det är fan det bästa. Men nu måste vi testa den också, smaka den. Den var god. Så där, då var denna dagen slut. Klockan är 23:00 exakt här. Och denna dagen har varit ganska nice. Jag var lite trött förut då, bara, men skitsam. Imorgon ska jag iväg till soptippen. Jävligt kul för er att veta, men jag ska det i alla fall. Så jag tänkte avsluta den här vloggen här nu, för att andra blir för lång. Och så jag håller på här och redigerar lite. Får se hur det blir. Jag måste fan få med hela dagen, så jag kanske inte filmar jättemycket liksom.
om jag ska vara helt ärlig så tycker jag är faktiskt rätt coolt att här redigerar jag och så har ni sett det innan. Alltså, man vet ju liksom hur det går till och allt sådär, men lite coolt är det ändå, jag vet inte varför. Men jag vill i alla fall säga att det drar sig mot sitt slut i denna vloggen och tack så jättemycket för att ni har kollat. Jag tycker att ni alla ska gilla, prenumerera och dela för att få mer vloggar och andra roliga videos. Och inte missa när nästa video kommer ut heller. Det är ju det viktigaste. Så då syns vi i nästa video. Ha det jättebra allesammans, så syns vi då. Bye bye!